Hej och välkomna. Idag ska jag visa hur man planterar en kruka med sommarblommor för ett soligt läge. Och vi rekommenderar gärna stora krukor. För det håller fuktigheten bättre, behöver inte vattna lika ofta. Och växterna har mer att utvecklas. Så det blir ofta ett bättre resultat. Och står den ute och inte under tak så gäller det att man gör hål i botten på den. Vi kommer att använda lekakulor i botten. Sen har vi urnjord. Sen har vi valt ut lite fina växter som tål sol här. Det vi kommer använda också det är gödsel sedan efter 6 veckor när den är slut i den säcken. Och så får vi vattna. Då börjar vi med att göra hål i botten. Då tar vi en vanlig kniv. Och skär runt så här. Så. Så trycker vi ur själva botten sen så. Så har vi ett rejält hål där. Då häller vi lite lekakulor här för att få väldigt god dränering. Så ungefär en fjärdedel med leka i botten är lagom. Sen fyller vi på med vår egen urnjord här som vi har eget recept på som är kravodlad. Och den har väldigt god dränering så den blir inte för blöt men den håller fukten bra och är väldigt näringsrik. Näringen håller cirka 6 veckor. Här har vi en stjärnöga. Så. Massa rötter här så får man ta isär dem i botten här. Dra av krukan. Dra isär rötterna lite så den rotar sig bra. Sen doppar vi ner den tills det slutar att bubbla. Den är riktigt blöt och god. Så trycker vi till ordentligt här nu. Det blir riktigt jord runt. Då har vi lite chokladskära som vi sätter i mitten här. Så, då har vi 2 chokladskärer där. Så har vi en grusnejlika här som har blivit doppad ordentligt i vattnet här nu. Så. Och så har vi en mulenbeckia det sista här. Så här. Så ska vi ta lite jord och fylla på här nu. Och man tar och petar ner emellan så det blir fullt här mellan plantorna. Fyller vi även mellan krukan och plantan är det lätt att det blir ett litet mellanrum däremellan och då torkar växterna lätt. Så att se till så det kommer jord emellan överallt. Då gäller det att vattna rikligt så att all jord packas in till plantorna så inga rötter får luftfickor och torkar. Så kan man skölja av dem, de blir lite smutsiga när de låg i baljan och blir blöta. Så, det blir härligt. Så ja. Och de har fått ordentligt med vatten. Vi rekommenderar en fuktighetsmätare. Om man stoppar ner i krukan en bit så ser man hur fuktigt det är en bit ner i krukan. Det finns en tabell på baksidan som visar hur fuktigt olika typer av växter vill ha. Och har man en sån här blandkruka så kör man på ett medelvärde så funkar det bra. Sen rekommenderar vi att man gödslar sina sommarblommor också. Det gör ju att de blommar längre på hösten och de ser fräschare och finare ut. Och rekommendationen är att man börjar efter 6 veckor när näringen i jorden börjar att sina. Och det enklaste tycker vi är att man använder flytande gödsel. Ha en låg dosering, kanske en fjärdedel av vad som står på förpackningen, så har man det vid varje gödsel istället för en gång i veckan då det är lätt att glömma av det. Då var vi färdiga med den här sommarkrukan nu för ett soligt läge. Och det man får tänka på nu det är att man har koll på vattningen. Det torkar mer än vad man tror. Så får den bara vatten och gödsel så kommer det bli en fantastiskt fin kruka där. Så nu är det bara att gå och ställa den på plats. Då börjar jag med lite lager leka i botten. Då fyller vi på lite urnjord här. Lite försiktigt så. Så fyller vi på det sista när vi har planterat sen. Då har vi en betuliabegonia här. Fantastiskt i skuggiga lägen och en favorit för kyrkogården. Tål regn och skugga och allt och behöver inte plockas. Så den är fantastiskt bra. Doppar vi den innan vi planterar den så den är riktigt fuktig och blöt. Planterar vi den här, nyvattnad och fräsch. Ner den lite så här. Så. Då har vi 2 begonier här som gör huvudattraktionen. Då har vi en grusnejlika här som vi doppar ordentligt. Den blir blöt. Så. Då vi sätter den här. Så
Så har vi en njurvinde här i mitten som kommer att hänga ner fint över balkonglådan också. Så, då har vi fått till en balkonglåda här som ska tåla ett skuggigt läge. Och det gäller ju att vattna den också. Det är ju samma som för en kruka i soligt läge. Det får vatten och gödsel med jämna mellanrum. Så blir de fantastiskt fina. Står hela sommaren. Och vi har ju även lådor med fat då. Man har fat och kollare här om man har balkong och någon granne under sig som inte vill få vatten på sig. Ställer man på det så. Ja. Tack för att du har tittat. Fler tips och tricks hittar du på rangedala.nu.